Hej allihopa! Nu är jag så sjukt glad för jag har kommit upp i 50 000 prenumeranter. Alltså jag vet, jag är lite hes, men jag är så sjukt tacksam att det är faktiskt typ 58 personer som har tryckt på prenumerera-knappen. Alltså ni fattar inte hur tacksam det gör mig. Det är verkligen... Jag blir jätteglad. Tack så jättemycket för att du prenumererar. För att fira att jag har fått över 50 000 prenumeranter så tänkte jag göra Mixed Up Makeup Challenge. Och då har jag alltså, jag har 9 stycken lappar med olika så här ställen på ansiktet. Typ ögonfransarna, läpparna, ögonbrynen. Och så har jag 9 stycken lappar med olika sminkprodukter. Typ mascara, ögonskugga, bronzer. Så då, om jag får typ bronzer på läpparna, då ska jag ta bronzer på läpparna. Men jag tror ni fattar. Så vi sätter igång med första lappen direkt. Nu ska vi se vad det blir. Läpparna. Alltså förlåt min handstil, men nu ska vi se vad jag ska ha på läpparna. Ögonskugga. Åh, vad trevligt då. Får jag väl typ... Jag använder en svart ögonskugga från Makeup Store. Och jag vet att det är lite tråkigt, men jag hade ingen annan här. Typ så. Så snyggt. Jag fick kinderna, alltså bronzerstället. Nu ska vi se vad jag ska ha som bronzer. Concealer. Ouch. Då ska jag använda den här från Garnier som heter Garnier Roll-On Concealer. Och då ska jag ta den på ställena där man har bronzer helt enkelt. Oj, alltså jag är svart från mina fingrar så det kan bli lite svart här. Ja, det kommer inte synas något, men så någonting. Nu ska jag dra en ny lapp. Under ögonen, alltså där man har concealer. Oj, vänta, jag har första ögonskuggan där, men... Ja, under ögonen på concealerstället. Vad ska jag ha där? Rouge. Jaha, kommer se ut som en smurf eller något. Då tar jag ett rouge som kommer från Fate of Flower. Och så typ tar jag det under ögonen då. Oj, vad fint det blir. Sjukt snyggt alltså. Och nu ska jag dra en ny läpp. Ögonfransarna. Vad ska jag ha på ögonfransarna? Ögonbrynspenna. What? Fast, ja, jag ska använda den här från L'Oréal Paris. Men den är inte så pigmenterad, så det kommer typ inte synas. Alltså, jag har ju redan pyttelite mascara på mig. Ah! Oh my god, jag fick ögat. Nej, jag får typ alltid mascara i ögat. Fast det här var inte mascara, men jag får alltid någonting i öga. Ögonlock. Vad ska jag ha på ögonlocket? Mascara. Oj, vad trevligt. Alltså, aj, mitt öga gör jätteont. Då ska jag använda den här som kommer från Maybelline New York som heter The Colossal Volume Express. Jag kommer bli blind på det här ögat känner jag, för det är jätteont. Trevligt då. Men då får jag väl typ... Aj. Ta mascara på ögonlocket. Aj, det är ju skitont ju. Det blir lite prickigt, men du vet... Pricket är alltid inne. Nu ska jag ta... Fick jag kinderna? Alltså på rouge-stället. Vad ska jag ha på kinderna? Jag ska ha... Läppstift! Whoop, whoop. Då ska jag ta det här läppstiftet. Alltså jag vet inte riktigt, jag tror det kommer från någon tidning eller något. Men jag hade inget annat här. Så då... Det här känns ju som när jag sminkade mig med bara läppstift. Kommer ni ihåg den videon? Ni måste gå och kolla på den.
Ja, men nu, kolla vad fint det blir. Väldigt så här pigmenterat rouge. Jag tycker det blir jättefint. Just kidding. Nu är det två lappar kvar. Så först... ögonbryn. Vad ska jag ha på ögonbrynet? Eller ögonbrynen? Foundation! Jag ska ha foundation på ögonbrynen. Då får jag väl ta typ... jag hade ingen foundation, jag har bara en CC cream. Men den här kommer från Lumine och... jag har ingen snedskuren borste här, så det blir lite svårt att ta. Så snyggt. Kindbenen, alltså T-zonen där man ska ha highlighter. Highlighter. Där ska jag ha highlighter. Yes, jag fick en rätt. Jag är bäst. Om jag använder den här paletten och så tar jag det här vita som highlighter. Alltså nu fick jag en rätt alltså. Liksom. Så. Alltså, det verkar saknas en lapp. What? Ah, nej, den hade åkt in bland alla andra lappar. Hela ansiktet. Oh my gosh, vad har vi kvar? Jag vet vad jag kommer få i hela ansiktet. Bronzer. Ja, ah, men då får jag väl ta liksom... då tar jag den här borsten som kommer från... vad heter det? Bare Minerals. Och så tar jag det här bronzer i hela ansiktet. Fast då typ täcker jag ju över allt annat smink. Känns ju lite tråkigt. Hallå, det kommer ju typ inte. Den här borsten kanske inte var så bra. Jag tar den här borsten istället. Så! Är jag klar med min mixed up makeup challenge? Alltså, look at my face. Jag gjorde det här för er, okej? Okay? Men ja, så här blev min mixed up makeup challenge. Tack så jättemycket för att jag har fått 50 prenumeranter. Alltså jag vet, ni tänker det låter lite, men jag är så sjukt tacksam eftersom YouTube är något som verkligen gör mig glad. Och jag blir jätteglad för varje prenumerant jag får. Så tack så jättemycket. Och glöm inte att prenumerera om du gillade den här videon. Så ses vi i nästa video. Hej då!